follow the ball, man. What the fuck? Vad är det, Ola? Vad är där? This is stinking. You can't play, boys. Nej, jag är för hon, men inte BFA. Jag har inga som bra. Du får kast med något till dem, Jöve. Person som jag tror på fjäsen med. The sky stinks! Har det egentligen en kvinna eller en man? Det är en man. Tror du eller? Okay. Det tror du. Ska vi ha tunna eller? Jag provar att ha mig. Är du skit på henne? Vi går och bomba. Åh. We are living. Hola, we are living. Oh my god. Nu går det så jävligt här. What the fuck var det? Vad fan skedde där, Allan? Jag bara ser det bröt explosionen sen. Och så här katten min där, what the fuck, hur kom du här? Det var en spall. Huh. Nej. Kanske musiken är så jävla cursed. Nej, jag blev inte rädd. Jag vet inte vad de mötte. Kanske. Vad är huvudet på? Det tog mig igen med en gång. Oh my god, Ola! Nja. Hej! Kom igen, ta här! Är det någon blind som du ska kunna drucka? Oj. Oj.